och avbryter. Vad är det ni håller på med här egentligen? Ja, vi skriver en musical. Benny Andersson ringde och frågade om jag ville komma upp i studion som låg på Norrmalmstorg och sjunga en demo 1984, tror jag. No man, no madness, though the sad power may prevail, can possess, conquer my country's heart, they rise to fame. She is eternal, long before nation's lines were drawn, when no flags flew, when no army stood, my land was born. Så sjöng jag in den där. Men sen dröjde det väl en vecka, tror jag. Så ringde de och frågade om jag ville, om jag kunde tänka mig att ta den här rollen som ryssen. Ja, så vi spelade liksom, ja, för ja, kanske det. Den här ryssen då, vem är han? Jag tror jag är en människa som längtar efter en inre frihet. Och som är väldigt förvirrad. Fast jag känner honom egentligen inte riktigt så bra ännu, därför att jag har inte hunnit läsa manuskriptet i dess färdig form. Jag har bara läst ett synopsis och det får man inte så mycket ut av. Alltså, fråga, ja, det innebär att du ska ja, vara i London. Och så ja, tänkte jag. Har jag någonting som... Nej. Your voice gets used to singing in the evening. You must feel the same thing. Daytime is like it doesn't want to know. Men Elaine hade jag redan vunnit respekt hos när vi gjorde plattan. För jag kom ju oftast utifrån studion med överrocken, så gick jag bara in och sjöng och så gick jag därifrån. Och hon... Who the fuck is that? It's never ending. Finns det någonting som du tycker speciellt mycket om som man har att göra? I det här, i jazz. Ja, Anthem. Kan du berätta om Anthem? Vad är det för någonting? Det är hans hyllning till sitt gamla land, samtidigt som han säger att hans gamla land inte är riktigt som man skulle vilja att det skulle vara, att det ska vara. Jag tycker det är en låt som handlar väldigt mycket om längtan. Den är som skriven för den sortens sångsätt som jag har, kändes det som. Det är ju en singer-song-låt. Den sjunger jag fortfarande utan att tycka att det är tråkigt. Det är du som är glad för det. Det är jag. Du blev nära vänner liksom. Som man är på teater. Men
Nackdelen var ju att efter repetitionerna på teatern sa where do we go now? Tommy's place. Så var jag förbi Oddbin så hämtade det vin och öl och så, och sen så hämtade mig. Sen tills jag insåg att det här går ju inte. Jag kände mig väldigt övergiven och ganska ensam.